Tjena! Idag är vi på Lundsjö igen och tränar på lite mer sandkörning. Min första fokus denna dagen var att stå upp mer i de långa håliga svängarna istället för att sitta ner på en inner eller sitta ner i hålorna. Som dessa här kurvorna. Sätter man ner enbart för att vika av och få bättre spår här. Men jag kommer inte bara ha en video på när jag kör de kurvorna. Så här kommer två fulla varv. Så vi ses i slutet.
Detta var allt för denna dagen på Lundsjö. Tack för att ni tittade. Så ses vi nästa gång. Hej hej!